Jag tar hit fanskapet. Så ut och gå djupt tycker jag. Säg någonting roligt. Ja. Något jätteskoj. Men vad fint. Det virvlar här som är kvar än. En stor jävla sån. Nej men nu simmar du ut ur bild. Det är så jävligt slätt han var. Ja. Jag tar tid fram och tillbaka till andra sidan då.